Vi som bor på landet spenderar stora pengar på bilbränsle. Om du påpekar det på Twitter kommer du få tipset att spara pengar genom att ta tunnelbanan, spårvagnen eller bussen. Varför gör vi inte det? I stora och medelstora städer som Örebro kör bussar omkring lite huller om buller lite då och då, utifall någon vill åka med. Det kan vara en sparad bilresa. I småstäder får du chansen någon gång i timmen att åka till en annan ort tack vare länsbussen. Men ute på landet fungerar det inte. Om en buss åker mellan gårdarna 10 gånger om dagen, ifall någon vid en viss gård hade tänkt sig att åka till någon av de andra gårdar som bussen råkar vara på väg till nu, skulle bussen vara tom 100% av turerna, avrundat till närmsta heltal. Och om någon hade tänkt sig att åka är det inte säkert att tiden passar. Man använder sitt eget fordon för att man måste. Det har sina skäl att landet inte har tunnelbana, spårvagn eller buss. För att få landsortsungarna till skolan spenderar kommunen en stor summa pengar på att faktiskt åka mellan gårdarna och hämta barnen och köra dem till skolan. Och sen hem igen. Det är möjligt för att man vet vilka barn som ska åka vart och när. Ändå är det en stor utgift. Tanken på att hela tiden köra fram och tillbaka mellan gårdarna utifall någon i den ena skulle råka vara på väg till den andra är orimligt. Tvärtom, bönderna gör många vändor fram och tillbaka mellan hem, gård, maskinhall och hage. Om kommunen vill skjutsa behöver de en taxifirma, inte en linjebuss.